God morgon och välkomna till en ny vlogg här. Jag är fortfarande i Serbien och Belgrad och jag äter nog världens minsta frukost idag. Som ingår glasen. Ja, den var inte stor. Och en kopp Earl Grey te. Det ingår i den här, på det här vandrarummet som jag betalar jag. 150 spänn betalar jag väl ungefär för det här vandrarummet. Jag ska visa runt lite vad man får för 150 kronor i Belgrad. Ja, jag försöker planera min escape från Balkan, men det är dyrt, fan vad dyrt det är att åka vidare. Jag ska ta mig till Budapest och man kan ta en buss som går klockan 6 och då kostar 300, annars blir det bara dyrare. Och det är bara 6 timmar då. Men klart jag är van vid Asienpriset där man betalar 50, 100 kronor, 200 kronor. Men sen från Budapest vill jag ta mig till Warszawa. Åh herrejävlar vad dyrt. En tusenlapp får man nog bränna. Men det är ju att det måste vara högstad. Jag vet inte varför det är så populärt att åka till Warszawa. Men det blir nästa video. Får vi se vad det är. Men vi ska gå en walking tour idag. Och jag ska smaka på den här. God var den va? Nu skål. Så ser vi vad som händer idag. Ja, nu är vi på väg till den gratiska vandringsturen genom serbiska huvudstaden Belgrad. Och jag ska säga, i förra videon så tycker jag att de var väldigt otrevliga på vandrarhemmet. Men nu är det en annan som jobbar och hon är väldigt trevlig. Så man ska ha rätt personal där. Lite The New Generation Central Hostel. Och som sagt betalade 150 kronor med en liten croissant till frukost. Men det är ju det är rätt dyrt med vandrarhem i Europa. Alltså även jag ska till Budapest. Och det billigaste jag kan hitta som är hyfsat eller vad, det kostar typ 300 spänn. Men det blir i nästkommande videos här. Men nu kör vi. Nu kör vi the free walking tour. Vi ska gå dit ungefär 10 minuter vandring. Det är gratis då och sen så ger man lite dricks. Samma som jag gjorde i Kosovo. Jag har gjort det här, det är väldigt bra tips. Dels så får man bättre lokalkännedom. Och så får man, så kanske man träffa någon och prata med lite, så det kan vara lite socialt också. Och det brukar alltid vara trevligt. Finns nästan i alla större städer i världen. Jag har gjort det i Peru. Jag tror jag gjort det i Colombia också. Ja, de i Sydamerika har gjort det. Sen i Europa har jag gjort det väldigt mycket. Och Asien. Nej, jag hittar fan ingen i Asien som passar. Men ja. Häng med! Ja, då har jag kommit här med den grafiska vandringsturen. Och det är det här paraplyet vi ska leta efter. Som hittat. Så, ja, då sätter jag igång då. Så letar jag efter ett orange paraply när jag är i Serbien. No, it was one of the first beer factories that were opened here, and it was also in 1923. He was a painter and poet. His name was Đura Jakšić, and he lived in many cities, but one of the cities he was in was Belgrade, and while he lived in Belgrade, he lived in this house that is behind you. You want to have a foot? Yes, okay.
Sorry, can I take my phone here as well? Yeah. Thanks so much, though. Ja, då har vi kommit till ett litet så här, lite krypin här i Belgrad, Serbien. Här är väldigt gammalt, 200 år gammal byggnad som jag har precis checkat lunch i, som ni kommer att få se. Som ni kommer att få se att jag har ätit. Men kameran funkar inte riktigt, så det blir lite så här istället. Men det är väldigt mysigt. Jag kommer äta en fylld paprika med köttfärs. Och så tar jag mig en öl. Men kolla här. Väldigt nice. Gammalt och härligt. Och jag kommer att sitta där i framtiden. Men nu går jag. Så vi ses i middag. Eller lunch. Ja, då var den här fria gratisvandringsturen avklarad. Jag satt ner för lite lunch. Grillad paprika. Med ris och köttfärs. Vad saltigt och gött. Så, jag tänkte avsluta videon här. Så får vi se om vi kommer tillbaka. Det är en till video kanske från Belgrad, eller Belgrade, Serbien. Ja, jag försöker säga att jag får tacka om jag har hängt med på den här lilla Belgrad-videon. Så ses vi nästa gång kanske. Jag har lite lågt batteri nu, men det var väldigt gott det här. Så, skål! Så ses vi förmodligen i Belgrad, det gör vi. Kanske ikväll, kanske på en buss. Who knows? Det var gott. Oj, oj. Kostar 85 kronor. Och en öl kostar 30 kronor. Ganska bra.